Hej och hjärtligt välkomna till Teknikveckan. Jag heter Peter Esse och idag så ska vi prata om Google Home igen. Det här är inte en kanal som bara handlar om det, men det har varit väldigt populärt här efter jul att surfa in på vår YouTube-kanal och titta och även läsa lite om Google Home-högtalarna. Och jag tänkte att vi ska kolla på Google Home Max, som inte heller den, precis som Google Home Hub som vi provade i förra avsnittet, den finns inte i Sverige. Men den går enkelt att beställa i Tyskland, Storbritannien, USA och vad man nu än är. Och det är mycket enkelt att byta sladd på den, så vi behöver ingen adapter och sådär. Och det finns ju lite olika användningsområden för de här högtalarna. Google Home Mini är ju mest för att vi ska liksom kunna prata med Google Assistant enkelt. Och så visst, den har lite musik som passar kanske till badrummet eller så. Sen har vi den original Google Home-högtalaren som är lite större. Och den har hyfsad högtalare. Passar väl lite i köket skulle jag vilja säga. Så här, lyssna lite radio, lyssna på lite musik. När man står och lagar mat eller kokar kaffe på morgonen och så. Men mer än så vet jag inte om jag kan rekommendera den högtalaren till just alltså musikmässigt. Men så finns Google Home Max. Och den är helt makalöst fantastiskt trevlig att ha. Och om vi börjar med ljudet som går ut ur den, så är det två högtalare i den. Så det är faktiskt en stereohögtalare till skillnad mot till exempel Amazon Echo och Apple HomePod. Det går också att kombinera två av de här. Vi kan ställa dem på högkant och så blir de ju ganska ännu mer kraftigare stereohögtalare. Men vi håller oss till en. Ljudet är väldigt klart. Om vi igen jämför med närmsta konkurrent HomePod, så är det lite mer bas i HomePodden, men det är lite klarare ljud i Home Max. Det går också att skruva upp volymen ganska mycket mer på den här. Det går inte att köra den i maxläge. Ja, ni fattar. En annan jättebra grej med den är att den har ju 4 mikrofoner tror jag. Och den hör oss alltid. Det spelar knappt roll hur hög musik vi spelar, den kommer ändå höra oss. Och det är ju det som är problemet med de andra Google Home-högtalarna, att med lite musik där så kan vi inte prata med den. Här funkar det, och skulle det inte funka då får vi kanske höja rösten lite. Men ja, den är väldigt bra på det där. Och nu när vi har konstaterat att ljudet, finns det inget att klaga på överhuvudtaget, så är det ju priset. 400 euro. Det vill säga 4000 kronor, så är den faktiskt ganska mitt i prick för vad den här högtalaren är värd. Utseendet däremot, så den är ju, jag vet inte, den är lite av en vattendelare. Jag tycker att det känns väldigt mycket högtalare, men sen när jag provade den på 2 kompisar och bara sa titta, den här är ju fantastisk, men den ser ut så där, så tyckte de den var jättesnygg just för att den inte ser ut som en traditionell högtalare. Så vi har lite olika värderingsgrunder när det kommer till estetiken. Jag gillar mer det här kantiga, kanske så som original Google Home-högtalaren är. Lite kantigare kanter så att säga. Slutligen så finns den i 2 färger. Den här ljusgråa och så finns det också en mörkgrå. Och med det tackar jag för mig. Tyckte du det här var intressant? Vill du ha fler Google Home-videos? Vill du ha fler video om annan teknik? Så glöm inte att prenumerera. Vi släpper i princip en ny video varje dag. Ställ gärna frågor i kommentarsfältet och ge oss en tumme upp, så blir vi jätteglada. Ha det gott, så hörs vi på återhörande och återseende. Hej!